Howdy, people! My name is Yana, and I'm the lead singer of Death by Horse. And this is the Trojan Horse Tour Diaries. So jump on in, because I'm going to take you for a ride. Death by Horse. Let's go on tour! Let's go on tour! Alright, so we didn't have a car, and you need a car when you're going on tour. But like 3 days before we were gonna leave, we found this car, and it was cheap enough, and it was our last chance. It was fun, not stressful, but it could have been stressful. Yep, yeah, we. Det är så dags att öva på låtarna nu. Ola ska öva på låtarna idag. Och vi åker på turné imorgon. Följ skyltarna mot hamn, Landskrona C. Vi har ju den låten Straight Edge. Då kan du inte dricka sprit. Fint. Jävla kärringar. Ska pissa hela jävla tiden. Det var 20 minuter. I need a tea break. Just drive away. We'll find a place to stay. Just drive away. We'll find a place to stay. Jag hittar den. Vi ser hur länge jag kan titta på dig. Då står den kocken. Okej, lite vänster. Vänster. Ja. Rakt. Ja, det var. Lite vänster. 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 Ja. Ja.
Känns kul, kolla. Woo! Crazy! Our first show was in Warsaw, Poland. So we needed to take the car to the ferries, and then we spent the night on the ferries. That was kind of cool. And since we didn't have a show this night, we thought it was a good idea to have a party night. Och jämma körkort. Ser du inte rutan? Ser du inte hur heldragen jag är eller vad? Nej, jag får skoja. Han har en dag. Jim told us that he was going to be sober all week long because he had some drinking problems to deal with. But when we picked him up, he was totally wasted. Then he said, just this one day I'm going to drink. But this one day turned into the next day. Go on, go and tell everyone that I made a mistake. Vad vet tot då du atotot joja gog kakoka non poprora tota rorvov aror sos pop ror och koketot. Mm. Läskigt. Ni blev ett förhållande för 59 minuter sedan. Jag bara ljög när jag sa det. Ja, men gillar du då? Ja, det är klart jag gillar det. Jag gillar det. Jag skrev 59 minuter sedan. Du har inte ens gillat det. Ja, men jag gör så i den här. Nej, men helt ärligt, jag tycker om henne som fan. Det gör jag faktiskt. Det var ett bra initiativ. Jag tyckte att det var ett bra initiativ. Synd bara att det gick åt helvete. Ja, fy fan. Jag var som allt annat i livet. Får vi åka båten eller? Pass? Nej, vad fan är nu de då? Här är de. Ja. Var min... Oj. Oj då. Min jacka. Den ligger där. Ligger den i din... Ligger den i din... Det är ordet som gör det. Boom, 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 boom. Du hade ju ett pass innan vi... Tack. Jo, vad är det? Fan, jag hittade det. Vad fan var det? Han fick följa med. Mm. Ja, jag håller här grejen. Jim är rädd för att åka på till Disney nu. Jag med. Båten är för fan rostig också. Varken blästat eller målat. Jag vägrar att komma. Tommy said that he was going to take care of the cabin keys so we didn't lose them, because we would lose them. And as soon as we got on the boat, the cabin keys were gone. Nu ska vi alltså kolla på filmen när jag filmade för att reda på vad de mycket har lagt ner. Ja, jag håller här. Han är fisk. Nej, nu kommer du snart fram. Jag kommer här. Det gör jag så. Släger jag fram. Okej, kom igen. Nu är det snart Jim sur. För att han tror att han passar snart. Jag är inte med. Så. Där kommer jag. Nej, kolla. Nej. Vänta. Så tar han dem. Så. Och så lägger han dem framme i. Men nu medan han kör så hamnar de där. Var? Här hamnar de snart. Aha, de kan ligga där. Mm. You're so-
Tack en cigarett. Det är svaren fastnat. Ska vi till akusten nu? Jag hittar dem. Jag tror jag har det. Jag tror Jim, välkommen in. Nej men tackar, tackar. Tack så mycket. Det är ju jättefint här. Öppnar ni min kroka? Ja. Ska vi ligga här? Ja, välkommen in. Köp dem upp. Det är nöjd med trädet. Tre. Skulle man röka en gång? Dramatisk musik. Man måste sitta hemma från TV. Varför springer du inte på träffen? Eller så här. Jim was kind of unstable, especially the first 6 days. So we had to party by ourselves. Yeah. This is how we do it. Egentligen var jag inte jättekiss när jag ville bara bli filmad. We found out that there was a nightclub on the boat. So we needed to find it. That wasn't so easy. Men vad fan, vänta, stopp. Det här känns inte rätt. Det här känns inte som en disco. Var ska ni gå? Ja, var är det någonstans? Nej, vi hittar inte heller. Nej, varför skulle det vara disco ute på däck? You are here. Där är vi. Men kolla, där står de ju och svänger. Kolla, där står de ju och dansar. Fan, det är smart. Jag går efter er så kan jag filma det hela. Vi gör en dokumentär. Nej, Ola ska på disco. Hör ni det? Lätt! Det är skitsnyggt alltså! Så du upptäcker Afrikat. Eller Amerikat. Nej, inte på den här resan. Rätt fett mig. Ja, du, det gjorde jag. Lätt, jag ska dra den i slow motion.
Shh. Men det kommer vara en rolig film. Mm. Vi kommer bli rika på det här. Prosecco. Organico. Ja, ekologisk prosecco från Italien. Säg någonting du gör med måtta. Och varför du gör det med måtta. Jag försöker snåla lite med smöret på mina smörgåsar. För jag har ju lagt på mig lite sån här va. Och det är ju för att jag inte har använt det med måtta va. Så nu kör jag med sån här lätt och lagom va. Ja men du. Lätt och lagom är bra. Det ser rätt evil ut. Jag vill inte se löjlig ut. Nej, jag vill inte se dum ut. Jag vill inte göra bort mig liksom. Du ser grym ut Tommy. Tarkar du också lätt och lagom? Oh yeah. Jag ser dig. Mm. Oh yeah. Det är inte alls vad tasken har varit kär. Ni har inte tappat dig på något sätt. Okej, slicka här. Lite så. Ja, är det någon sån? Men du filmar fel. Det är den som pausar fram. Det är inte mer. Jim, vad ville du göra till sommaren? Fan, snygg jag är. Jag tycker faktiskt att jag är. Men du håller ju med. Mer än med. Man ser bara, man har inte fel, men jag är fel. Fett som fan. Ni vet när man vaknar upp, man tror man har vaknat. Du är fortfarande en dröm. Vaknar upp så, kör upp hela fingret i röven så. Bara tryck upp det, och då vaknar jag liksom till. What? Fan händer här så, bara fullt med bajs på fingret. Asunt har jag röven, för jag var liksom ingen så. Pussa lite innan och sånt, och jag bara tryckte upp fingret. Sen bara, what? Jag gillar det. Ja. Sen fick man gå en dusch av sig skammen. Absurd berättelse. Ja. Han är väldigt vacker. Den var vacker. Fint ändå. Måste säga. Kolla så vacker jag kommer vara när jag dör. Kolla på. Kolla jag då. Och så tittar bort så är jag nöjd med livet. Du är en fin pung. En fin pung. Jag har aldrig varit någon fin flicka. Jag brukar alltid höra kassorna. Jana, du är också en fin pog. Ja, det kanske jag är. Men jag har aldrig varit någon fin flicka. Jag tar en kudden, tack. Men den är min. Nej, inte den. Nej, den är min. Du har en kudden. Nej, den är min. This was the first 24 hours of our tour. No show yet, but 7 more to come. Let's go on tour. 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 This is the Trojan Horse Tour, and we are dead by horse. Bam, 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 and I was like, blah, blah, blah. Hi, my name is Jim, and I'm an alcoholic.